Wow, I didn't know. Jag heter Ida Filippa Sundros Jonsson och jag är verksamhetsledare för frukostklubben på Sofielundsskolan av Röda Korsets ungdomsförbund. Det vi gör på frukostklubben är att vi gör frukost, vi gör mackor och serverar dem till elever på Sofielundsskolan varje torsdag. Och framför allt så ger vi också en trygg plats för ungdomar och barn. Frukostklubben är viktig eftersom att enligt barnkonventionen så ska alla ha en jämlik skolgång. Och när man inte får frukost på morgonen, och det finns väldigt många olika skäl till varför man inte kan få frukost på morgonen, då så kan det göra att en skolgång kan se lite annorlunda ut än de som får frukosten på morgonen. Det mest fantastiska med att vara en verksamhetsledare för en verksamhet som denna är att jag alltid, varje torsdag när jag lämnar skolan, så lämnar jag den med otroligt mycket mer glädje än vad jag hade när jag kom den morgonen. Det jag har hört om frukostklubben från anställda och elever, det är väldigt mycket positivt. Till exempel att även ifall det finns mackor över varje gång vi är här, så delar till exempel elevassistenterna ut de mackorna och det går alltid åt. Och de säger att även ifall ni lämnar 50 mackor så kommer de bli uppätna i slutet av dagen. Så vi har ett enormt behov här. Och det får vi höra också av de anställda. Vad brukar barnen säga om frukostklubben? Vi brukar få tack och de brukar få undra ifall det finns mer juice, ifall det finns mer frukt, ifall det finns mer av i princip allting. Och det gör ju att vi får känslan att det är roligare att fortsätta för att vi ser att de faktiskt äter den, de vill ha det och de behöver det. Och att få det bekräftat från de som faktiskt det är riktat till. Det är jättekul att se att men samtidigt så gör det ju också lite ont att se att det faktiskt behovet är så stort.